Om man som jag prenumererar på en hel del e-mail-listor så händer det att brevlådan blir ganska full. Som ni ser här i nederkant så är det 1252 kilobyte i den. Hur gör jag då för att rensa lite grann här? Jo, jag kan markera de brev jag vill ta bort, gå upp på Edit och ta Clear. Sen så finns det andra sätt att sortera. Jag har markerat här ett brev ifrån Wired, ett nyhetsbrev som heter Hot Flash. Och det kan ju vara lämpligt att ha en egen brevlåda för det, som jag kan sortera in posten i. Och då väljer jag Transfer och Ny. Då får jag välja att göra en ny brevlåda. Då kan vi kalla den för News from Wired. Så. Och jag kan göra det till en mapp och i den mappen så kan jag då lägga i mer brevlådor. Och kryssar jag inte i den här rutan, då kommer det brev som jag har markerat att automatiskt hamna i den brevlådan. Kryssar jag i den så kommer den bara att skapa brevlådan. Vi trycker OK och Hot Flash försvinner därifrån till News from Wired och i den finns det Hot Flash.